Idag tänkte jag att det ska hända tre stycken riktigt roliga grejer. Men först måste jag jobba lite. Erik sitter också och jobbar lite. Mm. Data. Nu har det blivit dags för den första roliga grejen för dagen. Nu ska jag nämligen ut till Peter. Alltså Peter som gör själva trädelen till min skateboard. Och anledningen är det, och det kanske var någon som var skarpsynt här precis i förra klippet, så var det ju faktiskt inte min bräda jag hade, utan jag har fått låna en sån här boosted board som egentligen är den så här största tillverkaren av elektriska skateboards på marknaden. Och det handlar ju lite grann om så här, när man ska ta fram en egen produkt eller en ny produkt sådär, så måste man ju så här konkurrenttesta. Så därför tänkte jag att jag och Peter nu ska ta de här två brädorna sida vid sida och bara så här testa, se så här, vad är fördelar, vad är nackdelar, vad känns bra på den ena, vad känns bra på den andra, för att göra en av dem bäst. Äntligen fram hos Peter. Det ska bli så jäkla spännande. Hej Bali! Hej! Hej! Hej Peter, vill du leka med mig? Ja, jag ansar. Jag gillar inte den där brödan. Nej, inte jag heller. Här kan vi göra. Jag måste säga att jag tycker denna känns för wobblig. Alltså direkt jag körde över mitt, jag behöver inte köra fort med denna. Jag tycker den här är skön. Ja, direkt jag körde över mittlinjen så bara... Ja, den flexar för mycket och sen den svänger på tok för dåligt. Man tippar ju framåt, ja, när man ska svänga för att den svänger för dåligt. Ja. Men och det är säkert betydligt lägre än hjulbas. Ja, det är fan med hyggligt. Nu är vi klara och jag har lämnat Peter. Jag måste säga att jag blev väldigt, väldigt positiv till hur bra min bräda funkar i jämförelse med den här boosted boarden. Den är mycket, mycket skönare att åka på. Det enda som jag skulle kunna säga att boosted boarden är bättre på, det är att den, i och med att den är så otroligt flexig, så gör det att när man kör över väldigt ojämna ytor så blir det skönare. Men däremot så att köra fort med den, att köra liksom över ojämnheter som är större, så blir det rätt obekvämt och vingligt och darrigt. Jag fick lite en boost utav att min var så pass mycket bättre än boosted board. Fattar du? Boost. Så nu ska jag lämna tillbaka den här boosted boarden och sen börjar det bli dags för den roliga saken nummer 3. Det var någon som hade glömt det där i soffan där borta. Det börjar bli dags nu för den andra roliga grejen. Och jag tänker att jag får nu berätta det nu så att det inte blir så stressigt sen. Det är ju så här att jag har ju haft jättemånga föreläsningar och är rätt så bekväm med det där.
Men nu blev jag tillfrågad att göra en sån här Petra Kutcher föreläsning. Och vad det går ut på det är att man har 20 bilder som ligger i 20 sekunder var. Så det blir typ 6 minuter och 40 sekunder någonting. Och du kan inte styra över hur de växlar, utan de ligger 20 sekunder och sen byter de. Och det är jättesvårt. Jag gillar ju såhär att prata ut och sväva ut om grejer. Men här måste man ju verkligen bara såhär, du får inte lov att komma av dig. Jag är faktiskt ganska nervös för hur det här ska gå. Jag känner mig superbekväm med allting jag ska prata om såhär. Men det är just den här grejen att om man kommer lite fel och bilderna börjar glida och man kommer ut hit, då är det ju... Jag tror det kommer gå bra. Men jag tror jag måste bara träna lite. Nu händer det faktiskt en grej som jag bara måste klicka in, som blir faktiskt den fjärde roliga grejen idag. Alltså kolla detta meddelande jag fick av en kille som heter Amen. Jag säger lätt fjärde roliga grejen idag. Tack så jättemycket. Shit got real. Jag har ju varit lite så nervös för den här föreläsningen. Och nu blev det ju typ 1, 2, 3, 4, 5. 5-6 gånger värre. Kolla! Det är mitt crew! Ja, men jag ska prata om hur det är att vara insnöad. Och då menar jag, kan ni fatta, detta var det som fick mig bara såhär, what the fuck? Men det var verkligen såhär, och vilka fantastiska människor man kommer att träffa längs den resan. Tack så jättemycket! Tjenare! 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 Det gick faktiskt jättebra. Men nu ska tjejerna dra hem. Och jag måste ju kolla vidare på, för det är 4 föreläsare kvar som jag ska kolla på. Va? Var har du gått redan? Hejdå! Föreläsningen gick riktigt bra. Jag kan inte minnas sist jag var faktiskt så nervös inför någonting, men det gick riktigt bra. Och det var ju sak nummer 2, eller det var tänkt att vara sak nummer 2. Nu blev det ju nummer 3 där, eftersom att vi fick det där fina medel. Nu är det dags för roliga sak nummer 4. Detta ska bli sjukt kul. Nu är jag hemma hos Simon. De sover. Det kan ju förefalla jättekonstigt. Att jag är hemma hos Simon och Lisa när de sover. Och dessutom, nu är det skitmörkt, men dessutom att jag ska in i deras lekstuga. Och här inne, någonstans. Det var en leksak. Okej, det kanske var lite väl mycket clickbait-varning på det att kalla den Google Pixel 2. Men den var ju med en liten stund i alla fall. Och den är ju med nu också. Men jag lovar att jag ska göra en... Vi kan säga så här, den ska få vara med fler gånger. En annan grej, om du inte prenumererar så skulle jag bli jätteglad om du gjorde det. Du kan göra det på en runda grejen här bredvid.